Jaså, ni har skickat den? Ja, tårtan som vi ska prova till jubileet. Ja, men det är strålande. Då är den säker. Då kommer den när som helst. Ja, det, och ja, jag har så mycket att göra, förstår jag. Det är så spännande. Och nu ringer det, vänta. Ja, jag tänkte bara grisarna. Har ni koll på dem? De där tama grisarna som gör vad man säger. Det är bra! Ja, vi ska ha en sån mänsklig pyramid. Fast med grisar. Det blir mycket roligare. Oj, vänta. Nej, tårtan har inte kommit. Vänta. Vadå? Har den kommit? Jaha. Vad är den då? Vadå, shit? Ni får skicka en ny tårta. Ja, den var för oansenlig. Ja, den såg man ju inte ens om man satte sig på den.